Våra planer att segla till Medelhavet börjar äntligen bli verklighet. Efter vår mycket omfattande renovering i vintras körde vi en shakedown cruise i vårt föregående avsnitt då vi seglade tur och retur Öckerö-Malmö. Följ med oss på våra sista förberedelser innan vi äntligen får kasta loss på riktigt och ta sikte på Grekland för den kommande vintersäsongen. Häng med! Hallå där igen! Vart ska man börja? Ni som följer oss på Instagram har nog sett vad det är som har hänt här, och vi lämnade kanske en liten cliffhanger i senaste avsnittet också. Vår propeller ju inte fungerade som den skulle när vi åkte ner till Lomma. Vi har en maxpropp som förmodligen är för högt pitchad. Så att vi befinner oss på land igen. Det känns inte så jättekul, men det var nödvändigt. Vi kan inte ge oss av söderut om inte vi har en propeller eller en motor som vi litar på. Vi gör det bästa av situationen här och kör lite båtjobb så länge. Det är ju autopiloten fungerade ju inte heller sist, så att den jobbar vi också på. Vi hoppas att vi får till en sjösättning snart. Men tills dess så börjar jag med att fortsätta utkämpa mitt nyförklarade krig mot fåglarna här på land. För att de gillar att lämna spillning överallt. Så att, och det gillar inte jag. Alltså att fåglarna lämnar spillning. Så att det ska tvättas bort. Vi har alltså en maxpropp som var inställd efter konstens alla regler till den stigning den skulle ha efter båtens proportioner. Men på vår segling till Malmö märkte vi att motorn inte orkade varva som den skulle. Och eftersom motorn fått sig en rejäl service under vintern misstänkte vi att problemet låg på propellen. Efter mycket efterforskning valde vi att därför plocka upp båten på land och istället ställa ner stigningen med förhoppningen att det ska lösa problemet. Så, nu händer det mycket saker på samma gång här. Lyra i vattnet, propellen går bra, superskönt. Vi har fått våra kapell från Kapell och annat och vi ska försöka sätta upp dem. Och vi tänkte ge oss ut på en liten seglats så att vi kan ankra i en vik här och prova vårt ankarspel. Och med på turen tar vi också min syrra och hennes pojkvän. Så att det ska bli superspännande. Vi hoppas att allting går bra nu. Ja, första seglingen sedan Malmö och sen sjösättningen. Hoy pienso en qué pasó y cómo me afectó las horas que pasé en aquel bus. No entiendo bien por qué mi abuelo distraído se bajó sin mí. Yo seguí. Då måste jag gå i sportmode om du ska filma. Sportmode går fort här. Ja, nej, det låtsas att det här är den tunga biten. We'll fix it in post. Exakt. Då lägger vi in lite slow-mo här med mitt hår i vinden. Och en cool musik. Trudelutt. Ungefär här. Nu har jag köpt fika och jag tror jag har överdrivet fikat lite grann.
De tar alltså upp hela våra tallrikar. Det är alltså en chokladboll stor som jag vet inte vad. Och en muffin med maräng. Och kakorna här, alltså de kan inte ens... De är så stora så de får inte plats i tallrikarna. Nästan ingen vind, men en otroligt fin dag på havet. Lite tråkigt att vi inte får segla, men vad 17. Vi får vara ute och röra på oss, det är det viktiga. Och propellen går fint. Det är en jäkla känsla. Och precis som vanligt blir jag också lite retad av nära och kära när jag alltid ber dem filma för att skapa en naturlig stämning ombord. Okej. You want some coffee? So spontaneous. I think maybe start over. No, just... Oh wow, this is the best coffee I've ever had. I'm gonna get some new coffee. Fika. No, this is Leo's. And yeah, yours can't fit on the plate. It's like one each. Let's see. Do you want a huge one or just a big one? What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be. There is no one a heart as pure, no, not like yours. Dreaming of you. Dreaming of you. Your smile. What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? På kvällen tog vi jollen in till land, där en mycket bekant båt med besättning väntade. För er som har följt oss länge känner nog igen Artemis, vår gamla Albin Alfa som nu ägs av våra bästa vänner.
vägen blev spännande när vår utombordare helt plötsligt gav upp. Som tur är vi vana vid missöden vid det här laget och hade självklart med oss gamla hedliga åror. Gud, vilka underbara dagar vi fick. Riktigt härligt att få hänga med lite familj och vänner och bara njuta av båtlivet så här i juli och inte bara jobba. Också väldigt kul att få återse vår gamla båt Artemis och deras nya ägare som är ju jättegoda vänner till oss. Men nu är det tillbaka till verkligheten. Vi har massor att göra. Vi fick ju vårt nya kapell från Kapell och annat. Vi har hunnit sätta upp sprayhooden som ser kanonfin ut. Vi har inte satt upp resten av sittbrunnstältet ännu. Så det ska vi göra och tvättmaskinen har gått för fullt så att det hänger tvätt lite överallt. Så att vi fortsätter greja innan vi kan åka ut på en ny tur. Förutom sittbrunnskapellet fick vi också vår nya Lazybag från North Sails som verkligen kommer att underlätta för våra kommande seglingsäventyr.
med fokuset? Där. Jo, vi är så nöjda med vårt sittbrunnskapell. Alltså det blev sjukt bra. Imponerande snyggt måttat av kapell och annat när vi var där nere i Malmö. Hur bra som helst. Vi vill liksom inte lämna sittbrunnen nu. Det är som att båten har blivit liksom mycket, mycket större. Och det här är nya vardagsrummet. Så kul! Det ska komma världens jäkla regnväder här. Men det ser vi lite fram emot också. Vi hoppas kunna käka lite middag ute i sittbrunnen. Jag gör den här typen av mat ganska så ofta. Jag tycker det är skönt att det blir ofta matlådor. Och det är skönt när man ska ut och segla framförallt dagen efter. Vilket jag tror att vi ska göra. Och man kan bara ha i det man har hemma. För oss blir det grönsaker och kikärtor idag. Men jag kryddar ofta på samma sätt. Med currypasta, vitlök, ingefära och gärna lime om jag har det. Vi känner doften, det luktar gott. Maten är klar. Missa inte nästa avsnitt då det äntligen är dags för oss att kasta loss och segla söderut på riktigt. Tack för att du har tittat. Skepp på hoj!